Mark Stahl drog sig tillbaka från NHL idag efter 17 säsonger och gick till New York Rangers som spelarutvecklingsassistent. Den 37-årige backen spelade sina första 13 säsonger för New York Rangers efter att han valdes i den första omgången nummer 12 av 2005 års NHL draft. Hans 892 ordinarie säsongs matcher är sjätte i lagets historia bakom Harry Howell 1160, Brian Leach 1129, Rod Gilbert 1065, Ron Greshner 981 och Walt Kachuk. Katsuk. 945. Stahl är också två i Rangers historia blockerade skott. 1162. Efter Dan Girardi. 1691. I sin nya roll kommer Stahl att arbeta med backen i hela organisationen. Till Mark Stahl. Vi på Swedish Hockey Talk Community vill tacka Mark. Tacka dig för din beslutsamhet och ditt engagemang för det underbara spelet vi kallar hockey. Vi skulle också vilja säga ett stort grattis till dig för din roll i New York Rangers Players Development. Vi önskar dig och din familj allt gott under de kommande åren. Trevlig pension, Mark. Du var fantastisk. Tack så mycket.